Vad säger du om det här? Ja, så här ligger det till. Redan vid första anslaget, redan vid första tonen, så bestämde du vilken nivå som du var tvungen att leverera hela vägen till mål. Och en slantman hit och en slantman dit, men ingen dikeskörning, så det var väl bra. Jag tycker att du kontrollerade adlibs och du hade superbra närvaro. Bäst ikväll. Oj. Ja, gud. Jag hängde inte riktigt med på resonemanget där. Men jag skulle vilja sammanfatta det med ett ord. Och det är elektriskt. Och jag älskar ditt självförtroende på scen, Madeleine. Det är så himla imponerande. Jag vet inte, det är bara imponerande. Så enkelt är det. Alex. Det var smäktigt. Jag säger så här. Det finns en liten chans här att vara lite sval. För att du har ju den där svala. Glöm inte bort att du också är fin på det svala sättet. Men jag tycker du ska vara svinnöjd såklart. Absolut. Men glöm inte bort det. Det svala, fina Madeleine är också väldigt vackert. Jag glömmer. Man har pratat så mycket. Jag bryr inte. Du är fantastisk. Det här var mäktigt. Tack så jättemycket. Inget snack om saken. Halleluja!